Ett storbråk har brutit ut kring de svenska charterturisterna på Rhodos. Det här var TV4 först att rapportera om. Det är resebolaget TUI som står bakom den här resan. Och nu anklagas de av konkurrenten Apollo för att ha bluffat sig in i landet. Nu ska vi direkt över till vår reporter Gustav Tronarp som var med på den här flighten till Rhodos och som är på Rhodos just nu med en representant från TUI. Just det, jag har med mig Adam Görki som är presschef på TUI. Adam, er konkurrent Apollo beskyller er för att ha bluffat er till det här tillståndet som gjorde att flighten från Stockholm kunde landa igår. Vad säger du om det? Vi förstår att Apollo är upprörd över att de inte har kunnat resa till Grekland med sina gäster. Samtidigt så hade vi ett tillstånd för en flight som lyfte igår från grekiska turistministern. Och flighten skulle innehålla gäster, medarbetare och journalister. Så att vi förstår inte riktigt den kritiken. Det har framkommit i grekisk press bland annat att det har beskrivits som en överraskning eller någonting som inte var väntat att det var vanliga så att säga, turister med på den här flighten. Hur kan det komma sig? Hur man blir överraskad av det kan inte jag svara på. Men vi har varit tydliga hela tiden med att vi ska vara med och öppna upp resandet till Grekland. Och det var villkoret för den här flighten, att vi ska få visa upp hur det går till. Och då har vi i diskussioner med grekiska regeringen sagt att här kommer vi ha TUI-anställda på flyget. Vi kommer ha våra gäster. Och vi kommer att ha journalister eller influencers med just för att kunna visa upp hur går resandet till. Och tittar man omkring sig här på hotellet nu så är det precis det vi gör också. Vi har ett antal gäster, vi har haft våra chefer här, vi har haft våra medarbetare och också journalister som du här idag. Hur ser fördelningen ut mellan liksom vanliga resenärer och anställda eller journalister på den här flighten? Så av våra anställda med familjer fyllde ungefär en fjärdedel av hela flyget. Sen så var det ett fåtal journalister och resten var vanliga gäster. Hur ser du på den här, liksom, det beskrivs som ett bråk och stora missförstånd och så här, och hur ser du på den här turbulensen som har uppstått nu? Jag tycker den är tråkig. Alla har ett intresse i att turismen ska komma igång här. Både vi och våra konkurrenter, också Grekland såklart som är helt beroende av turism. Och här har vi lyckats nu få till en flight där vi har fått testa att resa. Och vi har fått göra det på ett säkert sätt. Vi har coronatestats, vi har gjort om hotellen och vi har också fått möjlighet att visa upp hur det här kan gå till. Europa är helt beroende av turism och vi måste få möjlighet att börja lite långsamt. Och det är det löftet som vi har fått och det är precis det som vi har gjort. Sen har jag full förståelse för om man är besviken. Jag menar, det här beskedet om att vi inte kunde resa till Grekland som svenskar kom bara för några dagar sedan. Många har haft sina flyg uppe till försäljningar i flera veckor. Och jag förstår att man blir besviken och till och med arg. Har ni på TUI hört någonting eller haft någon ytterligare kontakt med den grekiska regeringen efter att det har kommit fram den här rapporteringen i lokala medier? Vi har alltid kontakt med både ambassad och myndigheter i Grekland. Men har det framkommit kritik därifrån? Inte mot oss. Tack så mycket. Tack. Ja, Adam Görki där på TUI alltså som menar att allt detta har skett enligt de tillstånd och överenskommelser som bolaget har utverkat med den grekiska regeringen. Elina? Ja, Gustav, jag måste bara fråga dig. Du var ju med på den här flighten. Har du någon uppfattning om fördelningen journalister, anställda och vanliga charterturister? Nej, men jag tror säkert att det stämmer som Adam säger med fördelningen där. Den bilden har ju inte vi egentligen, utan den informationen har ju bara det arrangerande resebolaget. Men vi har varit här runt på hotellet idag och pratat med massor av människor och det är helt klart att det är flera TUI-anställda och deras familjer som en del är här på semester men som har fått kanske rabatter eller förmånliga villkor. Men sen är det också helt vanliga turister som har bokat den här resan på sedvanligt sätt. Har den här kritiken som nu briserar här i Sverige och i lokala medier, har den nått de här svenska resenärerna?
Ja, men det har det nog gjort, och flera av dem som vi pratade med blev intervjuade av grekisk media här under gårdagen när vi kom fram till flygplatsen. Så att det har varit en ganska stor nyhetshändelse detta även i grekisk press. Men de flesta de reagerar väl med lite förvåning och säger att de bara följer de regler och rekommendationer som finns, så att de ser fram emot en trevlig och härlig semester. Tack Gustav Tronarp för den uppdateringen från Rhodos. Och tidigare så pratade vi med Sverigechefen för Apollo, och hon hade en lite annan bild av vad som hänt när det gäller TUI:s flight till Rhodos. Ja, vi fick ju information då tidigt i veckan om att det inte kommer vara tillåta några kommersiella flyg från Sverige till Grekland fram till den 15 juli. Och de är ganska tydliga både från grekiska ministernivån och också i information som har gått ut till alla flygbolag att det är just kommersiella flyg som har fått ett förbud. Det som är tillåtet är bland annat sjukvårdsflyg eller specialtransfer av olika andra anledningar. Och vi såg ju precis som alla andra då att TUI fick fortsätta flyga. Det tyckte vi var konstigt, så vi ringde grekiska myndigheter som sa att det var ett flyg med journalister. Så det var en specialtillstånd på grund av det. Och det är också den information som gick ut i Grekland. Så när det inte var bara journalister så blev det ett visst pådrag där på plats. Mm. Hur tror du att TUI har fått till det här tillståndet? Ja, det kan jag inte uttala mig om, men det har ju varit många bud fram och tillbaka, oftare med kort varsel, och man får lite olika information från olika håll. Så för vår del så kändes det helt rätt att lyssna på den informationen vi fick och ställa in de här flygningarna som vi hade. Det gjorde ju förstås att våra kunder blev lite besvikna eftersom det såg ut som att det var andra flyg som gick. Men jag känner att vi har gjort rätt och kan inte på något sätt ta en andra beslut i det läget som vi var i. Där sätter vi punkt för den här sändningen, men Aftonbladet fortsätter att bevaka den svenska charterturismen på Rhodos. Så följ oss gärna. Tack så länge.